Tove från ICA-köket här. Nu ska jag göra en klassisk potatissallad med vinägrett och goda örter. Jag börjar med att grovhacka dill och persilja. Så häller jag det i bunken här. Sen ska jag skala en bananschalottenlök. Och det går ju bra med två små vanliga schalottenlökar också. Det spelar inte så stor roll. Så skivar jag den tunt lite sådär på snedden. Och så har jag ner den i bunken här. Sen så ska jag blanda dressingen. Då har jag ju vinäger och senap, salt och så drar vi lite peppar, lite socker, olja och så en liten skvätt vatten. Så vispar jag runt lite här. Nu har jag nykokt färsk potatis här som jag ska dela. Då delar jag dem rakt ner i bunken här där jag har löken och urterna. Så, och så häller jag över dressingen över potatisen. Och så vänder jag runt försiktigt så att potatisen inte blir så mosig. Så där. Då häller jag upp den på ett fint fat. Och så toppar jag med kapris. Och lite extra dill. Varsågoda. Hoppas det ska smaka.